Hej, jag heter David Ringmar och ansvarar för vår hållbarhetsrådgivning här på PwC. Hej, Angelica Berg heter jag. Jag är hållbarhetsrådgivare här på PwC Sverige. Vi kommer ju hålla ett väldigt spännande inlägg under Almedalsveckan hos oss på Hästgatan där PwC håller till. Vi ska prata om CSRD och problematisera det lite i ett bredare perspektiv, eller hur David? Ja, men absolut. Och tänka att ta med oss de erfarenheter vi har sett bland alla de uppdrag som vi gör inom området. Mm. Tillsammans med spännande externa experter så kommer vi diskutera vad regelverket innebär och vilken impact det kan ha på bolag och samhället i stort. Så kom och lyssna på oss. Det blir jättespännande.